Onsdagen den 10 april möts toppkandidaterna i stor EU-debatt i Expressen TV och DTV. Under 90 minuter debatteras klimat och energi, demokrati, tillväxt, sysselsättning och inre marknaden. Programledare är Expressens Niklas Svensson och EU-journalisten Ylva Nilsson. Missa inte EU-debatten live från Bryssel onsdag den 10 april klockan 18.30 i Expressen TV och DTV.